Jag kommer ihåg, du och jag var på stan en dag och så står du och jag och snackar på torget och så säger du, där borta är farsan, viskar du till mig. Jaha, okej, okay. Är det sådär han ser ut? Jag hade inte riktigt bilden av din pappa, så där riktigt så där fysiska utstrålningen och så. Men, och då gick du fram och snackade med honom och då minns jag hur jag kände det. Då kände jag så här och tänkte så här. Fan, det här är precis som jag skulle ha stått och snackat med min farsa. Mm. Liksom ingenting egentligen. Ingen värme, ingen... Utan, kär farsan, hur mår du, hur har du, vad gör du? Och det var ungefär som att se mig själv ihop med min pappa. Han började vråla allt möjligt. Att hon var en jävla hora som förtjänade att dö. Att han skulle döda henne. Att hon var den värsta han någonsin hade träffat. Sedan fick hon ett slag i ansiktet och blev kastad ner i sängen. Hon skrek av smärta och det var bland det värsta jag visste. När hon skrek var det som om något tog tag i mig inifrån, som en kniv som skar upp från insidan. Jag lämnade vagnen, rädd och fortfarande hungrig. Och det är det jag tycker är så fantastiskt med 12-stegsprogrammet eller det sättet att man, som vi gör. Det är att man lär sig minnas bakåt och komma ihåg och kan möta situationer i nuet och orka gå igenom dem och börja lita på någon annan som man kan berätta för att det här hände mig. Och där någonstans så börjar vi läka.